Som årene genga skapar vi et virusmige heim kring løyv okkara. Vi hugsa kanskje ikke alltid om hvordan nekv vi eier og hvordan nekv det verst. Ikke for en okkurs henter. Vet du hvordan stor virer I tunnen heime? Sett I samband vi trygt og høyre hvordan du kan strykja tunne virer best. Trygt hugsar om te. Ja, EPR streamer I semifinalen som vanligt. Ja ja, fantastiskt. Nu är snyggt med watching when as we men vi kommer ju att få en att möta en fullbrant I streamer av en jag kan att vi hooks om till finalen. Nej, slett inte. Vi bär hooks men att det snäva inte och nu tackar vi er som landskap som söndag in och så tackar vi rätt vid. Vi har Oskar fingret sin för pengarna. Vi spelar en fantastisk dag. Alla är av svengelskare. Och vi har det gott här. Vi har spelat ett och ett Inter Torsko här. Utan matchfixing. Och vi har... Det kom nu stäppat namn där av svengelskare. Så vi är rädda glädje för er. Nu har vi inte stäppt stäppkapsen. Vi har tagit dem ut för en arena. Så till nog skräck. Och kanske vi kommer bjärga arena. Vi har gjort en gammal figur. Jag vet inte vad annan det kom finalen. Men jag är alldeles super. Det är 25 augusti. Och vi var i Europa Cup och så klassade vi upp efter tabellen så det knappt levererat att ha ett kort år eller gå. Jag har alltid haft det två roll i mig och håller sig rockar sig. Startade inte några roll, inte lika så vi har Josh Tushne. Spelar faktiskt inte en gå av bra lag. Han manglar för en god ut, men jag har sett några roll så kommer vi då för att stått sig här. Hur släcker vi minuter manglar vi för att hitta fingret där, John Wallen? Nej, det var inte det var roliga när vi utlända, men kanske det lukkar sig att det är två mot så rätt. Ja, det var inte. Yeah!